den här serien. Och ikväll väntar då Timrå. Det gör det. Kanske en kort tillbakablick på tisdagen, Mora, vad säger du? Ja, det var en tung förlust. Mötet effektivt Mora, ineffektivt Löven. Känns lite grann som vi föll tillbaka gamla synder. Som man pratar om, inte riktigt spelar klart alla situationer. Men det är det, gjort är gjort. Och nu blickar vi framåt kvällens match mot Timrå. Mm. Timrå stötte vi då på ett par gånger på försäsongen. Första matchen därefter, de här SHL-matcherna kanske inte sa eller gav allt för mycket. Genrepet såg det väl riktigt bra ut. Ja, 2-0. Ja, riktigt bra. Och nu Timrå kom ju då närmast ifrån, mötte ju då Karlskoga nere i Nobelhallen. Följde där också då 2-0. Mm. Hade väl ungefär dubbelt så mycket skott, något liknande som vi. Så effektiviteten kan man väl fundera lite grann där kring också. Och ser man då i tabellen så har de ju 2 poäng mer än vad vi, och de har väl blandat och gett lite grann, men de har bara gjort 7 mål, andra sidan bara då släppt in 10, så att det är ett tajt lag. Ja, känns det som. Tajt, och jag såg ju med någon, om det var förra veckan, när de mötte Mora hemma, och då var de då riktigt riktigt vassa. Men det känns som att de har blandat och gett lite grann. Ja, och de lär väl komma att, lika taggade som vi liksom, och känna att de kanske skulle ha tagit den förra matchen. Ser man då lite granna på statistik. Deras powerplay har väl inte imponerat speciellt mycket. 8,33%, det är ju ingenting som skrämmer. Vi har 26, som ändå har sjunkit lite grann sen sen igår, eller sen förra matchen. Ändå rätt helt okej, får man väl säga. Så ja, länge vi nyttjar vårt fjärde läge så. Boxplay, lagen ungefär likadana, ligger kring 80%. Och det är väl helt okej också. Även Timrås effektivitet är ju bland det sämsta i serien också. Då sätter bara var sjätte, eller 6% av skotten. Och vi ligger i alla fall på 10. Sen så var det väl betydligt sämre efter mötet med Mora också. Men de är täta bakåt, släpper bara in i snitt inte ens 2 mål per match, och vi släpper in över 3 mål per match, så att det kan nog bli en tight match. Mm, det lär det absolut kunna bli. Sen såg vi också att vi var ungefär lika bra eller lika svaga i teckningsmomentet också. Mm, precis. Vi vinner väl knappt hälften av teckningarna, så jag vet inte riktigt hur man gör då imorgon. Någon borde vara knappt över hälften. Ja, någon borde ju komma över hälften i alla fall imorgon. Och där var det lite lustigt att vi har varit bättre på att teka borta än hemma. Ja, rejält. Det var 52% borta och bara 43 hemma. Det är faktiskt sämsta hemma-tekningsstatistiken i hela ligan. Ja, och om man nu då ska det här med statistik, det är ju dikt och förbannad lögn, och det gick för att bevisa nästan vad som helst med det. Men vi har dragit på oss ganska lite utvisningar ändå. Mm. Och då med ett vast powerplay, och med tanke på att Timrå drar på sig ungefär 3 utvisningar fler per match, så borde vi kunna ha en Håller om det snittet, så borde vi ha chansen att kunna få pröva på några powerplay. Ja, det hade varit bra. Sen var det också glädjande då att se att GD lyckades fylla även sin andra buss. Mycket och roligt. Då med de som bilar ner och även som ansluter på annat sätt, så kan vi nog räkna med att grabbarna får ett bra stöd ikväll. Absolut. Och det är riktigt, riktigt kul. Sen är det då laget, det är inte jättestora förändringar kan man tro. Kanske inte jättelönt att spekulera heller. Det är väl inte omöjligt kanske att det blir Raycroft i målet igen. Nej, precis. Nu var det ju kul att Välitalo fick sin match. Sen var det lite en olycklig start, och det är väl absolut inte hans fel eller förtjänst, de insläppta puckarna. Man vinner ju och förlorar tillsammans. Ja, man gör ju det, och det är ingen idé att någon ska hängas ut på något sätt. Utan sen tycker jag inne på att man finns som ingen anledning att börja fippla i kedjor och liknande sånt där. Det, offensivt ser det ju bra ut. Det är fortfarande lite mera, nu var det mycket boxplay senast, men individuella misstag på något sätt som det spelar ingen roll om man skiftar i kedjorna. Så, ja, det kommer inte till rätta genom att man byter kamrat kanske. Nej. Jag tycker det. Den slitna klyschan finns lugnt i båten. Tycker det ger de här uppställningarna några matcher till i alla fall, innan vi börjar prata någonstans i de termerna. Ja, är det mycket mer att säga? Tror inte det. Vi tror inte det, va? Jag är taggad igång för ikväll. Ja. För evigt. För alltid.